Hej, idag ska jag spela in. Jag gjorde en väldigt snyggt mål med Ronaldo. Och här är det. Titta. Det är bara... Bissa gleda. Titta. Det är väldigt snyggt mål. Och sen så kan man också visa hans andra mål. Det var inte världens snyggaste mål, men det är fortfarande ett mål. Mm, och det är Ronaldos mål.